Okej, Erika, är du beredd? Ja. Vilken var er mest underskattade låt? Jag skulle säga Loverboy. Er största hit? Jimmy Dean. Vilken var den första plattan du fick? Blondie. Jag heter den, Hanging on the Telephone. Min storebrorsa som skulle fostra mig. Jag ville hellre ha ABBA, men jag fick den. Vilken var er största spelning? Skulle tro att det var kanske Liseberg. Vad var det största ni var med om? Våra resor till Ryssland och Kanada spelade. Hej, det är jag som är Erika från Troll. Jag är gäst hos Fredrik i podden Hitfabriken. Lyssna på Spotify och andra poddplattformar.